Så jag befinner mig i Fasaskogen i Degerfors kommun tillsammans med Åke Jansson. Och man får väl ändå säga Åke, du, du är väl en av grundarna till att det har blivit ett sådant fantastiskt område här i Fasaskogen. Och där vi ska få en liten, en liten teaser av ett av de fina naturreservat som finns här i Fasaskogen. Men jag tänkte först att du måste berätta lite grann. Vad är det man kan få uppleva om man kommer till Fasaskogen i Degerfors? Man kan uppleva orörd natur. Man kan uppleva tuff natur med storblock i natur, med öppna mossar, med vattendrag, med bäckar. En komplett orörd skog helt enkelt. Ja, är det lätt att hitta hit och är det lätt att hitta sätt att ta sig i området? Ja, folk har ju börjat på att förstått det här va, i takt med att eh, folk upplever det, kommer hem och berättar för sina bekanta så spilar det sig som, ja, som en löpel kan man säga. Och Fasaskogen eh, känner jag ju till naturligtvis eftersom jag jobbat här aktivt i 30 år. Va? Så att eh, ja, det är, alla är välkomna, det finns att välja på och jag tror att folk hittar hit. Ja, och Fasaskogen är inte bara ett reservat, det är många. Kan du ja. berätta lite hur? Ja, det är ett antal reservat som ligger så pass nära att de är sammanknutna av gångstigar. Väl uppmärkta, kvalitetssäkrade gångstigar med skyltar. Så Länsstyrelsen har lagt ner ett, ett stort jobb med att få till skyltningen så även den som inte förstår sig på kartor kan känna sig trygg. Ja, Det låter fantastiskt. Och det är inte bara tuff, tuff terräng att röra sig utan man kan hitta lite för alla Ja. Äventyr, alla nivåer. Nu, nu är vi ju uppe vid det, det, norra i entrén till, till Örjesmossen eh, där vi ska gå in idag. Men den, den mest populära det är ju om man stannar vid Rönningshyttan och går den så kallade STF-slingan, följer Holmsjöbäcken på ömse sidor och den är ordninggjord nu med spångar och räcken och så. Så där, där kan den treåringen gå eh, kanske med, med föräldrarnas hjälp och även gamla gubbar som jag. Ja, så det finns något för de flesta som gillar att komma ja, ut? Absolut. Ja, absolut. De, de flesta vill ju ha lite tufft. Istället för att gå på gym och så nu så vill de ju kliva kring här i den här terrängen och planera sin, sin utflykt beroende på hur tufft man vill ha det. Ja, just det. Och idag ska vi få en liten smak utav Örgivsmossens naturreservat. Ja, och det är ett, ett område som ligger emellan eh, där vi står nu. Där vi har alldeles eh, eh, jämte oss här har vi lilla bergkärn. Och Här är den norra och Den här skogen här som skulle avverkas här för 25 år sedan den är som ett stort orört vildmark eh, emellan den här mossen och sjöarna Holmsjön och Örgiven. Mm. Så den sträckan kommer vi att eh, göra ett litet smakprov ifrån. Ja, vi, vi ska inte gå ända ner för det finns en, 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 en annan entré, en sydlig eller sydöstlig entré. Men vi ska i alla fall gå ett, ett bra stycke in och uppleva både, både och terräng och den öppna terrängen på Örgilsmossen. Det låter fantastiskt. Ja. Vad säger du, ska vi bege oss? Ja, det tycker jag verkligen. Vi, vi, vi slänger oss in. Härliga tider! Ja, visst. Och här förstår ni är vi i den så kallade paradishöjden. Och det säger sig nästan själv, för man talar om härlighetsvärlden i skogen. Och man har alltid sedan numres tider fascinerats över en sån här vy när man tittar ut över Örjesmossen samtidigt som man hör tranorna. Så att, ja. Paradishöjdens namn, det kan var och en förstå som kommer hit och sätter sig en stund. Mm.